pengar, Stig. Va? Jag har inte skyldig några pengar. Du vet hur det är. Din fru skyldig mig pengar. Så är du skyldig mig pengar. Fru? Jag har ingen fru. Du har 24 timmar på dig. Men 5 har de redan gått. Så jag har 16 timmar på dig. Nej! Nej!